Helt otroligt. Helt sanslöst. Så coolt. Oj! Ett vasstrå med mig där. Det är helt magiskt där. Sjukt nice. Till sidan ska vi. Skejtandes. Underbart väder här, ja. Jag kan skejta kvar i kropp. Det här är jag själv. I fin fart. Det går lätt 25 där. Meter i timme. Hur lätt som helst.